många små saker. Jag vet vem det var. Jag vet vem det var. Ja. Det var Ankarström. Du tänker han som hade ihjäl Gustav den tredje? Ja, jag har missat det här. Ja, nu miss. Vi har lite svårt ibland att hitta varandra. Men om ni tittar om nu, vi ska försöka ändå hitta ett nytt yrke. Han, det är en glad kille. Han gillar att skämta. Han har mustasch. Han kommer från Småland. Som är ett jag vet vad han kan jobba som. Ja. Komiker. Komiker? Ja. Ja. Om han kommer från Småland, är han en dvärg?